Jag är så jädra stolt över kvinnor som vågar. Som vågar att spela fotboll eller idrotta eller verkligen komma in i en manlig kultur. Det känner jag är starkt med mitt ledarskap. Och det måste jag ändå säga, det är fantastiskt att vi i Sverige kan framstå som att vi är jämställda. Men det är vi ju inte. Det vet ju både du och jag som sitter här och lyssnar nu, att vi måste ju hela tiden jobba. När jag började spela fotboll, ja då var vi några kärringar på plan. Det är vi ju inte längre. Utan vi har faktiskt varit med i OS. Det har inte ni killar i landslaget. Och verkligen klappa oss på ryggen. Nu ska vi lyssna till en av låtarna som jag har sjungit. Härlig rockdänga.